realistisk. Om man till exempel skulle lira en tvilling 2-7. Det tror jag kan ge högre trots. Vi kör, vi förbereder oss nu då för V75-ans avslutande avdelning. Hästarna är på väg upp bakom start. Vill jag svinga, lycka till ni med chans till full pott på V75-spelet. Om Farland Ram inte vinner, då blir det ju förmodligen jättepengar, Stefan. Ja, det blir det. Över 200 000. Ja, det är jättepengar för mig i alla fall. Ja, inte för dig. Jo, men det är klart att det är. Farlandram längre ut på varann, 7, Nelix i 8, Enzoam in mot svängen, 7, Nelix till ledningen, 8, Enzoam utvändigt, 3, 2, Farlandram. Det är 7, Nelix för 8, Enzoam, sedan 2, Farlandram, 4, 4, Hemsdown. Mitt ner igen var spårvarande duon, 6, Lucky Holeryd, 5, Ghoststyle. Ur svängen står rakt upp till de första fem, Nilix, Farlandram utvändigt, 500 km tiden, 08,7. 7, Nilix, vi håller ledningen kvar utvändigt, 2, Farlandram. I ryggen 8, Enzoam med en liten minilucka till, duon 3, Allaway GT, 4, Hands Down. Sedan följer som 3 i andra spår nu, 6, Lock Holeryd, 4 ytter, 5, Goldstyle, 4 på innen, 1, Massive Speed. Med i Dennis rygg 12, Lamour, Bonanza i andra spår avslutar, 9, Beck Simone, 10, Sandsjön Senso. Med där vinner även 11, Bear Hope. Delande 7, Nelix har travat en kilometer, gör det på tiden 13,5. Då är 10, Sandsjön Senso på gång via tredje. Med mindre än 1500 meter till mål, 7, Nelix, här kommer Sandsjön Senso. Platsen som första häst i andra spår bjuder ryck till 2, Farlandram, 3 ytter, 4, Hands Down. I ledarryggen 8, Enzoam, invändigt läge för 3, Allaway GT, 1, Massive Speed. Bit ner i fältet, utvändigt som 4, 6, Duck Holeryd. Som i sin tur följs av Goldstyle, bakom Goldstyle, Beximoni. Lamour Bonanza och Bear Hope avslutar tillställningen som har mindre än varvet till mål. Där ledande 7, Nilix har sällskap av utvändige 10, Sandsjöns Enzo. Året är bakom 8, Enzoam, 2, Farlandram. Därefter i andra spår 4, Hands Down, 6, Luck Holeryd. 2, Farlandram provar nu i tredje, strax upp till passeringen för 2000 meter. Med 7, Nelix främst kilometertiden 15,4. 10, Sandsjön Senso finns på utsidan. På innen 8, Enzoam. Vi har 2, Farlandram där i tredje. De är inne i svängen. 7, Nelix hade längt till utvändige 10, Sandsjön Senso. 2, Farlandram kämpar vidare där en bit ut i banan. De är strax vid upploppets början, Nelix utvändigt Sandsjön Senso. Farlandram längre ut i banan med grepp just nu. 2, Farlandram, Hemsdown en bit ner, kort bit kvar. Här är för Svenssons stjärna, 2, Farlandram. Men hoppsan Kerstin, vilken prestation. Han landade utvändigt om vad som blev ledaren, för han hittade inte den positionen själv. Sen överlät han den till Johan Unterstein, sen fick han ånga på i tredje och är ju bara bäst för landet. Ja, ser inte ut som en vinnare någon gång under loppet, men ja, först 300 kvar, 250 kvar, då kunde man ana att han skulle vinna loppet. Vilket jobb han har gjort, Johan Svensson, den här alltså. Han lägger ner sig käken, jäklar in med låda och bara mata på alltså, va. Det är riktigt kul, som jag sa innan loppet, med en sån liten kille, lite tränare, Johan Svensson, och får vinna V7 och en härlig segergest fick vi se. Ja, och den glädjen, den förstår man ju helt och fullt, Eskil, efter att Farlandram och Johan Svensson vinner V75 igen.
Ja, han har gjort ett kanonjobb med hästarna, precis som Stefan vinner på 110 000 första priset i det här loppet. Han var 150 000 i starten innan och skulle vinna nästan 600 000 i år. Det såg segt ut genom slutsvängen, riktigt väldigt snabbt, som inte lika snabbt kanske sista 150 meterna, medan han vinner på ett bra sätt. Och framförallt visar hästen upp en väldigt fin inställning till situationen. Några andra intryck bakom den imponerande favoriten som du vill framhålla, Stefan? Inte så här som jag kan säga på rak arm. Jag tyckte väl Nelix, jag hoppas han skulle hålla till andra priser för min tvillings skull. Gjorde han inte. Hygglig avslutning på fyra. Hans dam DE. Det är väl det jag kan säga. Sen sitter ju fast en så am nummer åtta där i kön, va? Och nej, det var väl framförallt vinnaren som jag tyckte var imponerande. Farlanderam avslutar V75-spelet och 146 000 drygt då utdelningen för 7-1. Vi återkommer med den definitiva raden och utdelningen vad gäller V75-spelet om en liten stund när vi har det på pränt.